Fredagens etiketter. Är du mån om fredagens etiketter? Fredagen har etiketter som en muslim bör följa och vara mån om. Bland dessa är att göra ghusl, alltså duscha, och använda sig av parfym samt siwak, alltså borsta tänderna, och använda olja till håret. Samt att klä sig med de finaste av kläder man har. Att närvara tidigt till fredagsbönen och att hålla sig borta från att störa muslimerna genom att gå över deras axlar eller att separera på dem. Även att läsa surat al-Kahf och att ta vara på timmen då du'an accepteras. Samt att öka med att sända välsignelser över profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam under fredagen både på morgonen och kvällen.